Vi fick ett härligt möte. Och så frågade vi dem om de ville vara med på ett roligt och annorlunda projekt. Och alla sa ja. När jag var liten, jag började nya skolan. Bädden var så stor. Lite om er process och filmen som ni snart ska visa. Ja, vi gillar inte att stå på scen så mycket, så vi gjorde en film.